tidigare har det inte gått att återanvända prylar och produkter som lämnats eller slängt i varför miljös återvinningsstationer i länet, de så kallade återbruken. Men sedan en tid tillbaka bedrivs verksamhet vid flera återbruk dit allmänheten kan lämna in saker som går att återanvända. Syftet är egentligen att minska mängden avfall. Att se till så att vi slänger mindre och mindre och använder det igen istället. Vi har varit igång ett tag både i Köping, Arboga och Kungsör med insamling av material då som kunden själv gör ett val. För det är det handlar om. Kunden själv måste göra ett val huruvida man vill skänka det här materialet och att det kan användas en gång till. Eller om man vill lämna det till återvinning ska jag säga. I det här fallet då, i Köping så tas det hand utav hela människan som går igenom det här, tittar vad som är möjligt att fixa till, prismärkare och sen säljare. Idag finns den här möjligheten vid ungefär hälften av anläggningarna i länet. Och under nästa år är målet att samtliga Vafab Miljös 18 återvinningsstationer i länet ska kunna erbjuda den här möjligheten. Vi försöker jobba med att öka återanvändningen på våra anläggningar. Att se till så att så mycket material som möjligt kan gå till återanvändning. Och vi är väldigt duktiga i den här regionen. Våra kunder gör en fantastisk insats med sortering och har gjort det i många, många år. Så att det här med återanvändning är ett steg till som vi får lära oss på den återvinningsskalan. Det blev en ny storseger och ännu en show av amerikaner Ronnie Boggs när Köping Basket hemmabesegrade Borås Basket på lördagen med 82-62. Boggs som gjorde sin tredje match för Köpingslaget svarade för hela 28 poäng och blev därmed både bäste poäng och returplockare för hemmalaget. Oj, oj, oj! En putback dunk! Köping kopplade tidigt greppet om matchen och vann samtliga kvartar. Och Boggs bjöd på den ena delikatessen efter den andra. En match helt i publiken och förstås även headcoachen Jottis smak. Vi kunde gå runt på många spelare och alla presterar. Alla gör ju poäng och alla hjälper till idag. Sen är det klart att Ronnie kan göra det här lilla extra. Framförallt i första halvlek så var han ju den som gjorde att vi ledde och så. Men det kan lätt bli också att de andra blir lite passiv. Ja, vi får liksom fortsätta jobba på det och titta på det. Men nej, ta med oss ändå. Vi släpper in 62 poäng mot ett lag som har snittat 80 poäng. Det tar vi med oss framför allt försvaret. Vi hade några enkla missar idag tycker jag, men det blev bättre. Köping ligger nu på fjärde plats i tabellen med 14 poäng, men med färre matcher spelade än både ettan Högsbo och tvåan Eskilstuna. Närmast väntar bortamatch mot småländska Vätterbygdens Highlands från Huskvarna kommande söndag. Nästa hemmamatch spelas den 12 december då Lundalaget IK Eos står för motståndet. Och så lite övriga resultat från helgen. Bandy division 1 Östra herrar. KIS Bandy Berget 10-1. Bordtennis Pingisliga Nord damer. Mälarenergi Bo 6-2. Mälarenergi Falköping 6-1. Innebandy division 1 herrar. Hagfors IBK Köping 9-3. Och Skoghall Surahammar 6-2. Innebandy division 1 damer. Tälje Arboga 2-3 och IBK Köping Lockerud Mariestad 5-7. Och slutligen ishockey hockeyettan herrar. Köping Skövde 2-6, Surahammar Forshaga 3-5 och Arboga Grästorp 3-1. Första advent i Köping präglades av en härlig julstämning på många sätt. Förutom att det var skyltsöndag kröntes även årets Lucia Elin Fredriksson vid en ceremoni vid Stora torget och Rådhustrappan. Och Sparbanken Västra Mälardalen bjöd på en adventskonsert vid Hökartorget där bland annat de lokala artisterna Hasse Järner, Mikaela Lård och Sofia Haglund gjorde konsertens huvudart glädjespel Pilar sällskap på scen. Och vi avslutar dagens sändning med lite sköna toner och stämningsfulla bilder. Woohoo!
town up and cries and wait. And away when Rudolph's spinning like a saber chance. Well, round, round, Rudolph, Santa's gonna bring you to town. You can tell him not to hurry, baby, he can take the freeway down. And away when Rudolph's spinning like a merry-go-round. If we go to anything, you top that, that's gonna be happening. And